Thank you.
Välkommen till RPG i Betlehemskyrkan. Varje onsdag klockan 11 sänder vi ett halvtimmes långt program ungefär. En glimt av sånt som vi brukar få vara med om när vi kommer till RPG. I vanliga fall då samlas vi runt kaffebord till samtal och upplevelser av kultur och aktuell samhällsdebatt med mera sånt. Mitt namn är Kerstin Ekberg och jag är ordförande i RPG i Betlehemskyrkan här i Göteborg. Nu möts vi på YouTube. Och idag är temat Lina Sandell, älskade sånger och salmer. Irene Myrén kommer att sjunga och också berätta lite om texterna och Lina Sandell. Och Majvor Sigvardsson spelar både piano och orgel. Också tramporgel, en sån orgel som kunde finnas i hem och skolor och i bönhus förr. Varsågoda, Irene och Majvor.
Så här vackra ord förmedlar Lina Sandell till oss om att ta vara på livet och att välja Jesus. Vad är det som gör att Lina Sandell fortfarande berör oss? Det är över 100 år sedan hon gick ur tiden och ännu längre sedan hon skrev sina sånger. Bland alla andliga sånger som har skrivits så har hon så många bevarade och vi älskar hennes sånger. Är det hennes språk så nära och så enkelt och relevant idag också? Hon var nog realist. Tänk, blott en dag. Ett ögonblick i sänder. Hon hade också ett väldigt stort mått av tacksamhet. Och det kommer att gå igenom i många av sångerna som vi sjunger här. Hon var verkligt trygg med Gud. Tron på Gud som en far, men med en moders omsorg. Till exempel i blott en dag. Han som bär för mig ett moders hjärta. För så skrev hon i originaltexten. Men livet var ingalunda bekymmersfritt för Lina Sandell. Hon mötte många svårigheter i livet. En av de största var kanske att hon förlorade sitt enda barn vid födelsen. Men hon lutade sig alltid mot Jesus. Och en liten stund med Jesus kunde förändra allt. Hon var i nuet. Som möter mig.
har sagt, min fader eder fader. Han har sagt, min Gud och eder Gud. Gläds min själ med världars myriader, att och du har fått ett så. Ja, ni hörde nyss att hon sa Jesus är min broder. Och då undrar jag, kan detta finnas belägg för i Bibeln? Och då ska jag läsa ifrån Markus 3, ifrån vers 31. Nu kom hans mor och hans bröder. De stannade utanför och skickade bud efter honom. Det satt mycket folk omkring honom och de sa, din mor och dina bröder är här utanför och söker dig. Jesus svarade dem, vem är min mor och mina bröder? Han såg på dem som satt runt omkring honom och sa, det här är min mor och mina bröder. Den som gör Guds vilja är min bror och syster och mor. Och sen ifrån Romarbrevet så skriver Paulus så här. Romarbrevet 8, vers 17. Men är vi barn, då är vi också arvingar, Guds arvingar och Kristi medarvingar, om vi delar hans lidande för att också få dela hans härlighet. Skara, de hava ej namn.
osvikligt rike, vars grund var aldrig beva kan. Jag har en krona utan like, ett arv som Jesus åt mig vann, ett arv som Jesus åt mig vann. Lina Sandell har använt sig av fågel och ving metaforik. Vilan under modersvingen blir en symbol för själens trygghet hos Gud. Till exempel i bred dina vida vingar. Bilden av Gud som en fågelmamma kommer från Nya testamentet. Jesus sa att han skulle samla människorna hos sig som hönan samlar sina kycklingar under sina vingar. Och nu ska jag sjunga om modersvingen. Och den har tonsats av Carola Häggqvist, min sann. Och nu ska vi sjunga en vårsalm. Och den här, den är ju lika vacker den. Och här så målar hon ju skapelsen så skön som den är i vår tid. Nu är det pingst i vår dräkt skön. Står lunden doftande och grön.
Och så förstås måste vi också sjunga en sång till av Lina Sandell och Oskar Ahnfeldt. En inte så dum kombo som man skulle säga idag. Herrens nåd, Eva Morgonvi. Skulle vi sörja, jorden
Det här var en levande sanning för Lina. Att hon skulle bryta upp från jordelivet. Ständigt beredd att flytta hem. Vintern 1899, då var Lina 67 år, om jag har räknat rätt, så fick hon en besvärlig och långvarig influensa som tog henne hårt. Och hennes krafter försvagades. Likaså hennes minne och hennes tankeförmåga, har man sagt, började svikta. Men hennes vila och trygghet i Gud kunde man inte ta miste på, att det lyste igenom hos henne. Stilla somnade hon in den 27 juli 1903. 70 år gammal. Och några dagar senare så ägde begravningen rum i Solna, på Solna kyrkogård. Långt innan själva begravningsgudstjänsten så samlades många människor, ett tusental säger man. Kyrkan rymdes inte så många, men de stod ute på kyrkogården. Och inne i kyrkan sjöng en kör bland annat "Jag är en gäst och främling". Och ute vid graven så sjöng man vidare. Och hela den stora folkskaran stämde in i sången "Tryggare kan ingen vara". Thank you.
Tack Irene Myrén och Majvor Sigvardsson. Vilken fin stund vi har fått. Tack ska ni ha. Och tack du som har deltagit hemifrån vid telefon eller dator eller padda. Den här RPG-glimten ligger kvar på nätet en tid om du vill titta igen. Kanske rekommendera till vänner och bekanta. Och du är förstås välkommen tillbaka att se och lyssna. Kanske ta dig en kopp elva kaffe tillsammans med oss andra som går in på YouTube och RPG, Betlehemskyrkan, GBG, på onsdagar klockan 11. Nästa onsdag möter du vår omsorgspastor Per Duregård som tillsammans med någon mer läser och reflekterar kring kommande söndags texter. Tack för den här gången.